hon var hon på er. Idag så är det ju söndag den 11. Det är i alla fall söndag den 11 juli. Jag är helt slut idag. Jag somnade ganska sent igår för att jag höll på att redigera en video. Gårdagens video då. Och sen vaknade Noah nu vid 5 igen. Och jag har inte sovit jättebra i natt för jag vaknade flera gånger och gått. Ja, gå på toa och sådär. Men klockan är i alla fall typ 7:30 snart. Och vi tänkte faktiskt bege oss till Coop tills de öppnar. Så vi ska göra ordning oss lite nu, de öppnar klockan 8. För jag har ett paket att hämta ut. Så jag tänkte då ska jag göra det på en gång så fort som möjligt. Jag håller på med en tvätt också. Noahs kläder, för han har knappt några kläder rena. Så jag var verkligen tvungen att sätta igång en tvätt nu på morgonen. Idag vet jag inte riktigt vad som händer. Jag vill ner till mamma och fixa Noahs nya matstol, för den ska slipas och sen ska den målas. Annars vill jag åka och handla det sista till lilla syster. Vi får se, jag satt och beställde massa igår på Apotea. Våtservetter och sånt där som behövs. Så det kommer väl nu i veckan. Så det behöver jag inte tänka på att köpa i alla fall. Annars vet jag inte om vi ska laga någon god mat ikväll. Eller vad som nu händer. Jag är väldigt, väldigt trött. Noah är också väldigt, väldigt trött och grinig faktiskt. Men vi börjar väl att fixa ordning oss lite, leka lite i hans rum och sen går vi till Coop. Vilka fina kläder du har på dig idag, älskling. Är det fågeln på tröjan? Ja. Jättefina. Där under. Är bollen. Vi ska ju gå och hänga tvätt nu. Ska Noah hänga tvätt med mamma? Ja, det är bollen. Ta bollen då. Jag kanske inte når. Vänta, mamma kanske når. Där! Nej! Vart är den? Här borta! Ja! Nu går vi och hänger lite tvätt. Ja, vi ska ställa tillbaka stolen också. Så ja. Nu går vi och hänger tvätten, Noa. Fanns det där? Tack så mycket! Tack! Fanns det något mer där, killen? Oj, nej. Nu är vi då ute på promenad. Akta vattenpölen. Så vi ska gå till Coop och hämta ut ett paket. Och lite så. Det är ganska kallt ute idag. Vi har hämtat paketet nu. Och handlade även lite det som behövdes. Vindruvor, 2 paket festis och sen våtservetter bara. Tog vi en trip till lekparken nu. Vi ska bara leka lite här. Ja, där borta är jag. En stund nu innan vi ska gå hem. Det blåser ju så. Men jag tänkte att det kan vara kul för honom att komma ut lite. Och nu är det ändå behagligt väder för mig. Så att då kan vi lika gärna passa på att vara här en stund. Åh! Oj! Killigill! Oj, killigill! Jag missar att gunga lite. Ja. Ska vi, har vi gunga färdigt nu? Försiktigt. Och jätteförsiktigt. Bra, killen. Du är så stor nu. Du är så duktig. Oj. Didit. Ja, hur gjorde man med denna så här? Oj. Didit. Oj, du går jäkligt fort där nu. Oj.
Oj, köra, köra. Vroom, vroom, vroom. Tut, tut. Kör skeppet. Nu så är vi på väg till gammelmormor en stund. Fika lite. Vi köpte ju vindruvor. Så då kan vi äta det där istället för att gå hem. Vi är precis hemma nu annars. Men vi går dit en stund. Så han får leka lite mer. Kanske han blir trött snart för han ser ganska trött ut, älskling. Det är bilen, ja. Ja, ska lilla syster ligga här i? Ja. Vi har i alla fall fixat liggdelen nu i vagnen. Men jag vet inte hur man ska göra med det här. Så vi får väl se hur jag gör det där. Men jag har ju det här, alltså olika tyger. Jag har ju den där i sufflett också, men jag känner, ja. Jag känner nog att vi ska ha det så här. Vi får väl se. Vi kom precis hem, klockan är 11:30. Noah somnade precis också. Vi var uppe hos mormor, vi fick mat. Jag fixade även vagnen, liggdelen till vagnen. Så den skulle hon komma ner med här om någon dag. För att han var så himla trött nu, så jag orkar inte ta med den hem. Men det blir jättebra, då har jag liksom fått det fixat också. Men nu sover han, så jag ska också snart gå in och lägga mig en stund. Men först så ska vi öppna paketet från Chiquelle. Så den här delen av videon är i ett samarbete med Chiquelle. Med min rabattkod Amanda20 får du 20% rabatt på typ allting förutom rea och beauty. Och den gäller från och med idag i 5 dagar. Och som vanligt, nu när jag gör samarbete med Chiquelle så vet inte jag hur kläderna kommer sitta. Jag hoppas att de kommer sitta bra, jag är ju väldigt, väldigt hög gravid just nu. Vi är ju faktiskt i vecka 37 nu, vilket är helt sjukt. Vi kommer prata mer om det sen. Men jag hoppas att de sitter ganska bra, annars sparar jag dem till efter graviditeten, för då måste de ju passa. Och länkar till alla kläder som jag visar upp kommer finnas i beskrivningen, samt en direkt länk till Chiquelles hemsida. Här har vi någonting grönt. Ja just det var en tröja. Så här ser den ut. Och sen är det så här. Alltså gud vad fint. Och jättefin färg. Jag är ju en lite mer färgglad person egentligen. Som ni ser. Den här klänningen jag har på mig idag. Den här gröna färgen var ju hur himla fin. Jätteskönt material. Så jag hoppas att jag kan ha den. Jag tänker att vi testar. Den går ju inte alls ner över magen nu. Alltså även om jag knyter upp de här så går det ju inte ner över magen, och det är jättespänt här. Shit, alltså jag kan inte ens dra in min mage så himla mycket nu. Men om man tänker annars, bara mindre mage, för den sitter så himla spänt här nu. Herregud, men den var ju jätteskön verkligen. Jag älskar färgen och allting, så jag hoppas verkligen att jag kan ha den efter graviditeten. Här har vi nästa plagg, också en kroppad tröja. Med lite stora ärmar och ja, väldigt, väldigt kort. Så jättefint när det är så här, sånt här tyg. Ni ser ju. Och sen är den jätteelastisk. Så vi testar väl den här också. Den kommer jag garanterat bara sitta vid mina tuttar. Jag kommer nog inte använda den under graviditeten. Men alltså efter, wow. Då kommer jag verkligen använda den. Så nu kanske ni märker att jag har vågat klicka hem lite kläder som jag vet är för små nu egentligen. Eftersom att jag snart inte kommer vara gravid längre. Så då kan det ju vara fint med lite nya kläder som man kan komma i sen. Nej men alltså kolla, vad söt. Wow, jag älskar den redan nu faktiskt. Alltså den här skulle jag lätt kunna ha på mig nu, eller ifall man skulle till typ stranden och bada eller någonting. För jag badar ju ändå inte just nu när jag är gravid. Så att liksom, alltså, fy fan vad jag älskade den här. Så himla skön. Oj, nu. Jättefin verkligen. Och den är så himla luftig. Alltså nej, jag älskade den här. Herregud, och så här ser det ut. Bak, kan man se ens? Ja. Oh. Så den här tröjan hade jag faktiskt kunnat haft nu. Men jag är inte jättebekväm av att gå med magen i vädret så här just nu. Men den var jättefin. Den här kommer jag verkligen leva i sen efter graviditeten. Och hade inte min mage varit så stor nu så hade jag garanterat haft den här. Till typ några tights eller en kjol eller någonting. Så den här var ju så himla fin.
Nästa plagg är faktiskt en kjol, så vi får väl se hur toppen sitter med kjolen nu. Hoppas att det kan vara snyggt. Jätteskönt material. Det här kan nog bli ett litet problem, kanske. Med en jättefin färg. Som ni ser här nu mot det vita så är den ju liksom inte vit, utan den är typ beige. Och sen är det bara en sån här lång kjol och den har en slits. Så vi testar. Så här satt den just nu. Alltså den sitter jättetajt här. Så jag hade aldrig kunnat gått så här en hel dag. Hade det varit för några veckor sedan. När inte kulan var så här stor. Så hade vi verkligen kunnat haft den. Men den var ju jättefin. Jättefint med slits. Och alltså så här. Vad är det här jag menar? Så här skulle jag lätt kunna gå nu. Med den här toppen. Och liksom en kjol. Så här. Jättefint. Verkligen. Men som sagt, kulan har blivit lite för stor, så det är ju väldigt, väldigt tråkigt. Men snart är hon här i alla fall. Då kommer jag kunna använda alla kläder i alla fall, men det var jättefint kombinerat. Den sista produkten jag har att visa är en tröja. Den ser ut så här. Jäklar vad stor den var. Jag hoppas verkligen att jag kan ha den här. Jättefin färg. Älskade trycket liksom. Alltså, det känns lite mer som så här killtryck. Vilket jag älskar, för jag älskar killtjocktröjor liksom. Jättetunn. Den här tröjan hade varit perfekt idag när vi hade varit i lekparken. För det blåste och var kallt. Men man kan ju inte sätta på sig tjocka kläder på sommaren, för då svettas jag ihjäl. Så att den här hade varit perfekt då. Jättefin, så vi testar den. Den här tröjan hade jag även i storlek L. Och den såg väldigt oversized ut. Så jag hoppas att den kan gå över magen. Och så kolla vilken fin tröja. Alltså den här var ju perfekt nu verkligen. Älskar färgen och alltså trycket. Allting, gud vad perfekt den här var. Jätteskön också. Alltså till och med magen får ju plats i den. Det är ju verkligen som en sån här killtröja. Ja, den här kommer jag leva i nu på kvällarna. Alltså den är så fin. Åh, det här kanske blir en sån här tröja att ha med till BB. Det var allting jag hade att visa från Shekel idag, och glöm inte min rabattkod Amanda20 som gäller i 5 dagar och det ger dig 20% rabatt på nästan allting förutom rea och beauty. Så jäkla nöjd att jag kunde ha den här tröjan också. Åh, oh, jag kommer leva i den nu. Särskilt på kvällarna när man har duschat och det är svalt. Då är den här perfekt. Och länkar till alla kläderna finns ju i beskrivningen samt en direktlänk till Shekels hemsida. Så att det är bara att kolla i beskrivningen om ni skulle vara intresserade av någonting. Men nu så ska den här mamman faktiskt också gå och lägga sig eftersom att Noah sover. Jag ska ta mitt diabetesgrej om en kvart. Så att jag får vänta en kvart. Vi har vaknat nu. Klockan är typ 3. Vi ska åka ner till mamma nu en stund. Så får vi se om jag orkar fixa någonting där eller inte. Han vaknade verkligen i panik idag. Men sen så somnade han om i min famn. Sen gick jag och la mig igen. Men då så kom han upp och så somnade han om i min säng. Så vi har legat i min säng jättelänge. Och bara haft det jättemysigt. Men nu åker vi ner till mamma en stund. Det är jättevarmt här inne nu, så det ska bli skönt att komma ut lite. Även fast det är typ jättevarmt ute också. Ska du smaka? Det är hallon. Ska du se, här kan du plocka, titta. Här är ett hallon. Nej, jag tar själv. Titta. Där. Där, ja. Så, och så stoppa munnen så här. Mm, här kommer ett till. Här kan du. Var det gott? Oj, det där, jo, den gick. Oj, vänta. Ja, men det smakar ju Sjöholms hallon. Titta, där ska du se några. Här ska du få smaka mer. Har den fast? Ja, du kan jag så, ja. Oj! Och, nu kan du ta den. Duktig du är, Nois. Ja, nu fastnar du. Får du ju köra häråt. Nu måste vi vända och köra åt det hållet.
det går jättebra. Du kan. Vi kör här. Här. Så. Vad kul, älskling. Nu ska jag alltså försöka ta och slipa det här med slipmaskinen. Så vi får se hur det går. Vi kom hem för en stund sedan. Noah fick cykla hit med mormor. Vi har tagit med vagnen också hem. Mammas gamla dockvagn. Ja, och sen så... Ja, vi ska gå och borsta snart. Jag kommer snart. Vänta lite. Vi ska borsta tänderna. Här så har mamma fixat lampan också. Så nu är lampan... Ja, vi ska! Sluta nu, Noah! Sluta! Hon fixade i alla fall lampan. Så nu är vi klara med det. Nu ska vi borsta tänderna. Borsta, borsta tänderna. Så nu är allting i Noahs rum klart i alla fall. Ja, men i alla fall, klockan är väldigt mycket. Eller ja, den är 20:07. Så Noah ska få gå och lägga sig nu faktiskt. Jag orkar inte... Försöka hålla han vaken längre. Han är så himla gnällig som ni kanske hör. Och sådär. Så nu ska vi borsta tänderna. Det är jättebra. Borsta tänderna. Så blir jag jätteglad. Borsta. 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 Jättebra. Eller en stor flod. Snart är det klart. Så, Noah var jätteduktig nu. Duktig du, älskling. Allting är i alla fall klart i Noahs rum nu. Jag är så himla glad över det. Så då kan vi checka av det på listan. Vi började även fixa matstolen hemma hos mamma. Så den är helt slipad och klar nu, så det ska bara målas. Men det är ju inte jättebråttom med det, eftersom att lilla syster inte kommer sitta i en stol förrän typ 3-4 månader efter att hon kommer. Ja, så att det känns jättebra att vi har kommit så långt. Ja, då har vi i alla fall checkat av 3 punkter idag på listan, tror jag. Eftersom att det var barnvagnen, lampan i Noahs rum och sen då börja fixa Noahs stol. Nu står den här och borstar lite själv. Duktig där, killen. Ja, är vi klara då? Borsta. Jag gapar som en drake. Klockan är typ 5:05, så jag tänkte faktiskt gå och lägga Noisen. Vi får se hur det går idag. Han sover ganska länge, till typ 2:30 idag. Så att vi får se om han kommer somna nu eller om det kommer bli kaos. Men jag försöker i alla fall. Och tar det en timme så ger jag upp sen. Känns det som. Men vi går i alla fall och lägger honom nu. Sen ska vi städa i köket och laga mat, för att jag har inte ätit någonting än, utan, eller om jag ska beställa, för att han somnar sen. Vi får se vad jag gör för någonting. Noah somnade faktiskt 6:40, så att det gick väldigt, väldigt bra. Jag har städat lite i köket nu och sen beställde jag faktiskt mat. Så himla lyxigt. Så nu ska jag bara sitta och vänta på maten. Och sen ska jag äta och kolla på How I Met Your Mother. Jag är verkligen så jävla hungrig nu. Men jag tänkte försöka redigera lite nu innan maten kommer. Äntligen så kom maten. Det tog typ en timme, så jag nästan hunnit redigera färdigt en video. Men nu så ska jag bara äta det här. Nu i torsdags så var jag faktiskt hos specialistmödravården. Jag fick ju verkligen tjata mig till en tid. För barnmorskan där tyckte inte att jag... Alltså man kunde inte göra så himla mycket inför... Det här med förlossningen och sånt där. Men jag tjatade ju till mig en tid och det var jäkligt tur att jag fick den tiden. För att jag har fått reda på så himla mycket bra grejer. Att jag, alltså, jag är så lycklig. Eller jag var så himla lycklig. Nu börjar jag bli lite mer så här fundersam och lite stress börjar komma. Men alltså,
ja, vi började prata. Och jag sa att jag vet ju ingenting. Jag pratar inte med min barnmorska. Det enda jag vet är att de inte vill sätta igång mig. Och då förstår inte jag varför jag inte får ett planerat snitt. Liksom eftersom att Noah var ju lika. Alltså Noah var normalviktig. Han var liksom en normal stor bebis, eller vad man säger. Och om lilla syster också är det så säger de att jag skulle kunna försöka föda vaginalt. Men då tänkte jag liksom, alltså hur skulle jag kunna få ut lilla syster om Noah ändå var normal stor? Och hon också är det. Så att, ja. Vi satt och pratade lite om det. Och då sa de att det finns ju andra sätt att sätta igång på än med så här medicin och sånt. Så man kan ju ta hål på vattnet. Eller lite hål på vattnet. Man kan ju ta hål på hinnorna. Och om man inte är tillräckligt mogen för att kunna ta hål på hinnorna så kan man få in en ballong typ. Jag vet inte riktigt. De sa att det var som en kateter som man nästan sätter in. Och att den ska göra så att man öppnar upp sig så att man sen kan ta hål på hinnorna. Och den där ballongen får sitta i upp till ett dygn. Och så sa de även att de vill ju liksom inte att jag ska gå över tiden någonting. Så att det är verkligen 4 augusti, det är sista dagen. Och sen annars så kommer de komma ut antingen med snitt eller vaginalt. De vill försöka sätta igång mig tidigare. Och jag är så, alltså, jag är så lycklig över det. Att jag inte behöver gå över tiden. Att det kan gå att föda vaginalt. Så jag ska in till sjukhuset nu. För sista ultraljudet här runt den 20. Jag kommer inte se vilken dag precis. För det kan vara så att de sätter igång mig den dagen. För då när jag ska in på ultraljudet så kollar de hur stor bebis är, om det ligger normalt. Och när jag var in nu i torsdags så låg hon plus 3%. Vilket är jättebra, de får ju ligga under typ plus 25 eller plus 20 någonting. För att räknas som normal stor liksom. Så att hon kommer garanterat inte ha växt så himla mycket under 2 veckor nu. Så förhoppningsvis så ser allting bra ut på ultraljudet. Finns det plats på förlossningen den dagen så kommer jag bli igångsatt. Kanske. Alltså de kommer i alla fall kolla ifall min tapp är mogen. Och är mogen så tar de hål på hinnorna i sådana fall. Och det är runt den 20. Alltså oh my god. Alltså inte, det är några dagar efter den 20. Men alltså runt där. Omkring ungefär. Alltså jag blir så nervös när jag pratar om det här. Herregud. Så om det finns plats på förlossningen då så kommer de antagligen ta mitt vatten om jag är tillräckligt mogen. Eller om det fortfarande finns plats på förlossningen så kanske, eller på, jag vet inte vart det ska ligga och ha den där ballongen i. Men jag kanske får en ballong annars. Då, runt den 20. Den dagen jag ska på ultraljud. Så jag frågade barnmorskan om jag skulle ha med mig alla grejer. Och då sa hon ja. Alltså jag ska ha med mig förlossningsväskan. Jag ska ha med mig babyskydd. Och sånt där. Ifall det är så att jag får vara kvar där och inte kommer hem förrän bebis är ute. Det kan även vara så att det är fullt på förlossningen. Så att jag inte får bli igångsatt just den dagen. Och de kanske vill vänta lite tills min tapp har blivit lite mer mogen. Eller någonting sånt där. Men den 4 augusti är liksom typ sista dagen. För de vill inte att jag ska gå över någonting. För då vet de att jag kanske inte kommer kunna få ut bebisen. Och då kanske det blir ett akut snitt igen. Och det vill man ju inte. För det är det, då kan det bli ett urakut snitt om det är så att hon börjar må dåligt och skit. Och då kommer jag bli nedkörd och inte få vara vaken under själva ingreppet. Och ett urakut tar man bara till när det verkligen är nödvändigt. Alltså när, ja, typ mamman eller bebis verkligen håller på att typ dör. Så att det vill jag ju absolut inte vara med om. Men jag är även inställd på att det kanske inte går att få ut bebis. Att jag kan vara för trång i mitt bäcken. Men det känns ändå jättebra. Alltså att jag ska få bli igångsatt. Jag kommer inte gå en enda dag över. Hon kommer säkert inte ens komma i augusti. Hon kommer säkert bli ett julibarn. Det är så bra nyheter. Alltså jag är så himla taggad på det här. Därför har jag varit lite så här ett freak nu. Att verkligen få klart allting och bara fixa. Så att jag ska bocka av så mycket som möjligt på min lista. Och bara, alltså det kommer bli så bra det här. Oh my god, jag är så nervös. Men alltså ändå så himla taggad. Så efter det där samtalet så har jag fått så himla mycket energi. Jag känner mig mycket mer positiv, mycket mer glad. Även fast jag sover pissdåligt på nätterna. Noah vaknar jättetidigt. Han är jättekrävande och jättetjurig. Typ mestadels av dagen om han inte får som han vill. Det är väl något trots och sånt där. Och väldigt, väldigt mamma igen. Han ska ju följa efter mig vart den går. Jag kan säga till honom när han sitter och myser i soffan att mamma ska gå på toa. 2 sekunder efter att jag satt mig på toa, då kommer han springande. Så mamma, mamma.
Det är jättegulligt, men man blir lite frustrerad också att man inte kan få vara själv i en enda sekund. Men då vet ni också hur läget ligger till. Hon kommer säkert komma tidigare än augusti och snart hon här. Vill ni veta exakt när hon kommer så kommer jag lägga ut det på Instagram sen. Så då kan ni ta och följa mig på Instagram. För där kommer jag uppdatera mer än vad jag kommer göra på YouTube just då. Kanske inne på förlossningen och BB och sådär. Ja, men det känns så sjukt att jag sagt det här nu. Alltså att jag kommer bli igångsatt och det är, men alltså allting känns bara så himla, himla bra nu. Och är det så att de ser på ultraljudet att bebis kan vara för stor, då kommer de säkert planera till in ett snitt istället. Runt samma dag där, runt den 20 ungefär. Så att det känns i alla fall bra att jag inte behöver gå över tiden. Och att jag liksom slipper vara gravid så himla länge till. Idag är det bara 24 dagar kvar. Så att ja, jag är så taggad. Herregud. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera så syns vi igen i nästa. Ha det så bra. Hejdå.